Så du säger att det bara kommer vara jag och en tjej ensamma? Japp! Simon, jag känner inte! Lycka till, kompis! Men hallå där! Hur kan jag hjälpa dig, unge man? Ashley är hemma. Jag menar, jag ska träffa flicka. Åh, jag förstår. Är det hon där borta? Hej, Clarence! Vi kan sätta oss här! Ja. Får se vad kökets specialitet är här. Jag rekommenderar dubbelfyllda pizzan. Med en fyllning inbakad i kanten. Dubbelfylld. Det låter gott. Och jag tar en milkshake till. Ett utmärkt val, min älskling. Jag sa min älskling. Hejsan! Och vad skulle ni vilja ha? Jo, tackar. Vi tar ostkantpizzan och åt damen er finaste milkshake. Choklad. Okej, kommer snart. Ursäkta mig! Kan vi få några kringtor att lita med? Visst, hjärtat. Tackar. Så... hur mår... Jag vet! Om du var fast på en öde ö, vilka tre saker skulle du ta med? Okej. Mat, tror jag. Lysraketer. Bra val. Har du några husdjur? Ja, hade min hamster, köttbullen. Men han dog. Idag. Ja, jag beklagar förlusten. Titta bara, han är så charmig. Vår lille pojke har vuxit upp.